Försiktigt, försiktigt. Nu kan du hoppa. Åh, jag får ju plats. Hur har du det, Kristoffer? Ja, jag har det ganska bra. Är det mycket man kan göra i TV med hjälp av tekniken? Nu ska vi se vad som händer när jag går ut genom den där dörren. Skönt det här. Jag måste tillbaka till studion. Åh, det var varmt. Det var ju nästan skönare här inne. Men det var roligt. Det verkar ju nästan som man skulle behöva en tjock tröja på sig. Isberg. Han flyter omkring på ett isflak. Åh, vad nära halka och förli. Som om jag flöt omkring på ett riktigt isflak. När man gör så här i TV så kallas det för kromaki. Man kan göra nästan vad som helst om man anstränger sig. Men isbjörnen, han som jagar mig, han var riktig. Han var filmad någonstans på Grönland. Nu så ska jag gå och sminkas. För jag tänker bli en riktigt gammal man. Det är Mona som hjälper mig. Och hennes arbete är att sminka oss som är med i TV. Det är ganska mycket på oss ändå. Visserligen är jag själv ganska gammal. Men för att jag ska bli riktigt gammal så är det mycket arbete som måste göras. Mona fyller i alla veck och rynkor. Näsan ska verka lite större och svullen. Och knottrig. Blunda lite. Blodådrorna på ögonlocken ska synas. Huden ska vara lite fläckig. Det är lite för färgen här. Ja, det är det. Till sist det viktigaste av allt. Hår och mustasch ska vara grått.
Den är ganska lagom. Det är bra att den står och borstar sig. I verkligheten så tar det nästan en hel timme. Men i TV går det mycket fortare. Så där ja. Nu är jag färdig sminkad. Så tar vi rocken. Nu ska jag försöka bli en gammal man. Hej, nu ser jag väl ut som en gammal man. En snäll gammal man. Ska vi se om jag kan se ut som en elak gammal man. Då måste kameran först sänkas, ljuset ändras och lysa underifrån. Sådär ja. Och nu ska jag ändra mitt utseende också. Här står nu en riktigt elak gammal man. Om jag nu ska verka liten och rädd istället, då höjer vi kameran och ändrar ljuset. Nej. Nej. Hej då Håkan, nu måste jag flyga till Lekis. Hej då Kristoffer. Och du, kom ihåg, flyg försiktigt. Ja, det ska jag göra. Hej då. De som medverkade det här programmet var barnen i Hegnäs förskola och deras lärare Maud Asper. Själv heter jag Kristoffer Backman. Dessutom medverkade Jenny Bål och Håkan Särner. Det var Mona Bellroth som sminkade. Och så alla de som var med och gjorde programmet.